Egentligen så är alla länder förebilder. Det som jag har fokuserat på när jag fick det jobbet 2010, det är ju framförallt kanske på de långa planprocesstiderna. Och där finns det massa olika hinder. Jag brukar tala om bostadsbyggandets hinderbana. Vad gör kommunerna för fel idag? Kommunerna, ska säga, det största fel kommunerna ofta har gjort har varit att de haft för lite ambitioner, för lite resurser till stadsbyggnadskontoren för detaljplanarbetet. Och där sker det en positiv utveckling idag tycker jag man ser runt om i Sverige, men det finns mycket kvar att göra där. Därför att det finns en liten bristande insikt om att ska vi få ner produktionskostnaden, ska vi klara att bygga billigare, så måste vi pumpa ut detaljplanelagd mark så att det blir också billigare markpriser. För det är ju faktiskt kommunen som har planmonopolet. Utan att kommunen gör sitt planarbete så blir det inga bostäder byggda. Vilka förebilder ser du finns runt om i världen? Egentligen så är alla länder förebilder, för att Sverige har byggt under 20 års tid hälften vad norrmän, finnar och danska gjort. Vi har investerat i bostadsbyggande ungefär hälften vad OECD-genomsnittet har gjort. Jag tycker Tyskland annars är ett intressant exempel. Och jag brukar nämna ibland att jag var på besök i Tyskland och mött min tyske bostadsministerkollega och sa att vi var där för att studera de korta planprocessen i Tyskland. Och då skrattade han och sa, vadå korta? Vi håller på upp mot 2,5 år här i Tyskland. Och då sa jag, lugn. I Sverige så håller vi på 10, kanske 12 år till och med. Och då utbrast han liksom, was ist los in Schweden? Alltså, vad är det för fel på Sverige? Och det är faktiskt den frågan vi måste ställa oss.